Menar heter jag. Jag är mamma till tre barn som är 3, 8 och 10 år. Jag har gått BOKOB-kursen, BOKOB-utbildning, var vi 18 föräldrar, 10 mammor och 8 babbor. När jag var BOKOB-utbildning fick jag att höra att andra föräldrar också har svårighet att fostra sina barn. Och vi lär oss olika strategier som kunde prova hemma. Nu har vi lugnare hemma och vi känner oss säkrare och tryggare som föräldrar. Det var fantastiskt också att jag kunde lämna mina barn till barngruppledare på samma plats. Och det var faktiskt jättekul för mina barn. KOB-utbildning passar dig om du kan lite, mycket eller ingen alls svenska och om du har arabiska som modersmål. Om du tycker det här låter spännande, gå in på vår hemsida och anmäla dig och prova. Lycka till!